kämpar för att ta tillbaka den ledningen de så ändå säkert hade. 5-1. Efter det står det alltså 7-1 till Boding. Så det är en första halvlek av två olika. Innan jag behöver säga något mer om det så har vi i alla fall en spelare som gör shit. Lyssna nu. 7:e mål. Matilde Håtrölsen. Och vilken prestation hon står för här. Vänder den här finalen på egen hand. Visserligen är det ju ett bra assist av Simonsen där, nummer 8. Opsal i anfall då igen och vi får se allt jämt samma uppställning där. Han matchar inte sin breda bänk. Stian Gräsmo Larsen på bänken där. Spelar hon långt tillbaka där. De har ju problem med det här nyetablerade höga försvaret. Danska. Och brett utifrån höger. Där gör man ju inte mål. Särskilt inte på briljansen som står mellan stolparna. Sofie Pilgård. Lyngkjelm. Slarvar lite för en stund där. Och handen blir skyhög. Det blir till och med avblåst för passivt spel där när den bollen inte når någon mottagare. Vi har Boding i 9-6-ledning. Och jag som nästan var villig att säga att det var klart efter 5-1 Opsal. Jag får ju äta upp mina ord om norsk damhandbollsdominans. För här är det ju dansk dominans sen dess. Vi har alltså 8-1 sen den perioden. Simonsen. Steffensen kliver på lika hårt som alltid. Och där får hon äntligen göra mål. Stolpe ribba in. Mia Backgård. Kul för henne. Hon har försökt några gånger där, fått med sig straff. Men nu får hon också utdelning för eget målskyttes skull. Och det var ju Steffensen där som alldeles nyss gjorde ett assist ut hit och nu istället gjorde ett jättebra täck, nummer 3. En spelare som jobbar lite i skuggan av de andra två stjärnorna här, men hon kliver ju alltid mot mål och gör det bra bakåt. Steffensen, nummer 3, Julie Borthold Steffensen med bollen där. Simonsen. Hon verkar vilja koka ihop något ihop med de andra här nu då. Simonsen, Trollsen, Simonsen, Trollsen till Simonsen här, spelar ut på Tolstrup ute på vänsterkanten, nummer 4. Och så Trölsen går hon på själv. Det gör hon. Steffensen i brett läge. Oj, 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 oj. Vilket avslut. Det bara ringer till i nätet där. Julie Borthold Steffensen gör sitt första mål i matchen. Det är Bodings 11:e som har gått ut här i andra halvlek. Precis som de avslutade den första. Med att faktiskt vara överlägsna. Får vi se en nybytt där också. Det är Selma Skoset Senga, nummer 44, med på högerny där nu. Får inte bollen den gången. Tideman Stenwick kliver igenom själv. Snubblar dock på innebandylinjerna där som är påmålade på Valla laggolvet. Oj, eventuellt steg där. Tyckte i alla fall Bodingbänken. Inget från domarna. Senga får straff där. Hon står väl också innanför Tolstrup när hon försvarar. Det får man inte göra i handboll. Står man innanför den gula markerade 6-meterslinjen när man försvarar så tilldelas det oftast ett straffkast. Om satsningen därav också förtjänar det. Och då får vi se ett straffkast för Opsal. Det är Vilde Krogsäter Nessen som ska ta det mot Pilgård. Ja då. Via backen, upp i taket. Nessem, hennes andra mål i matchen. Och det är jämnt fördelat i målskyttet i Opsal. Vi har 3-2 målskyttare i Nessem, Gräsmo och Stenwick. Tideman, Stenwick. Och då blir det en punktmarkering på den stundtals överlägsna Trölsen som inte får vara med i anfallsspelet längre. Punktar henne till och med på egen planhalva. Men då får man ju å andra sidan större lägen för Steffensen som också orsakar en utvisning på Adela Chala som inte hänger med i Steffensens kraftfulla och snabba fötter. Tvingas man gå ner från punktmarkeringen och släppa in Trölsen i spelet igen. Boding leder alltså med 11-7 och får nu spela 6-5. Än så länge i den här finalen har vi inte fått se något utnyttjande av de nya reglerna i och med att ta ut målvakt och ta in en utspelare till. Möjligtvis att Opsal skulle kunna bjuda på det nu för att få gå ihop sex spelare. Steffensen tar ett väldigt, väldigt, väldigt brett läge för att spela 6-5 och där visar hon faktiskt inte på den spelintelligensen jag i övrigt har hyllat hos de här unga flickorna. Alltså flickor 0-3, Valala, Norden Cup-final 2016. Senga går med en härlig fart där. Har ju kommit in nyligen i matchen med en härlig fart och
bra satsningar i Uppsala-anfallet. Det kan ju precis vara det de behöver nu när det gått lite tungt det senaste. Simonsen, Steffensen som får visa på lite mer kyla där anfallet. Kanske inte riktigt det läge att ta det bredaste läget när man spelar en spelare mer. Simonsen, Trölsen och så fumlar de lite där, Tolstrup. Det ska väl sägas att utspelet är inte det bästa heller. Simonsen uppe och stör Sänga där. Hindrar henne från att ta sin 20 meters fart igen. Sänga här nu då istället. Kliver på, släpper ut hela vägen för Nessem som blir nekad det målet av Pilgård. Pilgård ligger ju bakom väldigt mycket i det här försvarsspelet. Hon räddar ju allt hon ska och lite till. Väldigt duktig målvakt nummer 12 i Boding, Sofie Pilgård. Nu vaknar Uppsala-fansen igen och vi hör också Kobjeldro som man så ofta gör när det är norska lag inblandat. Vilken atmosfär. Tolstrup och där uddas de av direkt Uppsala också. De får ju kämpa med sina flickor 0-3 här nu. Leda dem tillbaka i den här matchen som de nu ligger under med 11-7 mot Boding. Där kommer Trulsen. Bra räddning! Och då får vi höra Kobjällerna igen. Sänga. Studsar ner den här gången och så är det 5 sekunder tills Uppsala är fulltaligt. Och det, då är det ju också Tia Emily Mattisen som får komma in första gången i matchen. Nessem i brett läge med returen då. Det är också ett stort läge. Oh! Och så Nessem igen! Ja då! Tre chanser blev det, ett mål blev det. Otur där för Pilgård, men också påpassligt av Uppsala och ständigt hitta sig tillbaka till bollen. Och också tillbaka in i matchen nu, 8-11. Engagemang från tränaren på bänken, Tolsta. Åh, en ny räddning! Hon har ju också varit minst sagt inte alls oäven i den här finalen. Sofie Koppang i Uppsala-målet. Radar ju upp parader och räddningar även hon, precis som Pilgård i andra målet. Hämtar de bollen också. Starta om. Och nu kan Uppsala ta sig kapp till 11-9 och det känner också fansen här. Fått en liten gnista av hopp och ta sig tillbaka i den här finalen. Ja, kan hon komma igenom här själv? Letar istället ett inspel till Mattisen som inte får tag på den här gången. Mattinsen är det hon heter och ingenting annat. Nummer 8 på mittsexpositionen. Gräsmo. Lyngem. Tideman Stenwick. Fumlar, anser nog domaren där. Och det är därför hon inte får med sig något frikast heller. Så fortsatt punktmarkering på Trölsen. Simonsen och Steffensen får allt mer ansvar. Där är Simonsen. Tolsta missade förut. Inte den här gången. Skolboksexempel av ett kantavslut där. Emma Tolstrup. Ja, det är ju fantasi som går i högtalare. Det är ett fantasibra avslut också runt höften där från Tolsta. Sänga kliver på. Sedvanligt hårt satsning också. Ge får man utdelning där brett den här gången. Det var, vad blir det? Fjärde gången gilt där ute för Nessen. Och det är så härligt att se att de vågar fortsätta. Det är trots allt final. Det är inga finalnerver på de här tjejerna. De har nog spelat några finaler innan, vilket också kan synas på deras gruppspel och slutspel de har gjort här. Total dominans från båda lagen. Det är två välförtjänta lag att vara här. Tolsta igen. Ja, behöver jag säga någonting? Tolstrup från vänsterkanten. Det är ett recept på framgång i Boding-försvaret, eller i anfallsspelet nu när de får spela med lite större ytor. Snabbt svar igen från Lea Tideman Stenwick som vi inte fått se skjuta på länge. Och det undrar man ju varför när man får se det där. Lea Tideman Stenwick, väldigt duktig i Uppsala där, nummer 5. Började ju matchen briljant. Se om hon kan ta sig tillbaka till en Steffensen. Åh, oh, härlig räddning. Koppang. Och det är mycket högerhänta högerkanter i den här finalen. Det är väl klart att vänsterhänta är ett privilegium. Men vad ska man med det till när man har Nia Lyngem? Lea Lyngem, och vi har reducerat 11-13. Uppsala har kontakt igen. Det är en svängig final det här. Simonsen slänger bollen nästan på sin egen fot. Men ingen i Uppsala-försvaret var med på att sno den. Bra löst den då av Steffensen som kommer dit och räddar situationen. Steffensen, backgård. Simonsen, och så har de
gått ner från punktmarkeringen och istället satt en ihärdig sänga på högerpositionen för att stoppa Trölsen. Trölsen kliver på här. Blir bryskt stoppad där också av Tideman Stenwick. Simonsen, Trölsen. Ja, ännu en räddning. Och räddar ju tillbaka in dem tillbaka in i matchen. Sofie Koppang, nummer 36 i Uppsalmålet. Och nu har ju Uppsal medgång här. Kan de utnyttja det? Lyngen. Så kliver de på där. Och så var bra gjort av Martinsen. Men nej, inget mål den gången. Men inkast och bollen är fortfarande blå Uppsalboll. Snyggt spelat av Gräsmo. Hon har gjort det där inspelet en gång tidigare. Och det är väldigt intelligent spelat. Och där får Lyngen kliva på. Hon får straffkast och hon får dessutom en utvisning med sig mot Simonsen som inte alls tycker det där är rättvist. Kan ju ses som en viss av dubbelbestraffning, vilket är väldigt hårt att ge här med bara 10 minuter kvar. Straffkastet är ju kanske såklart 2 minuter, men Simonsen känns hård. Hon får sätta sig också. Och då kommer också ett målvaktsbyte för danskorna. Julie Poulsen får komma in för första gången i boardingmålet. Nummer 1 där med det höga Dom Beutler-aktiga instoppet. Nessem från straffpunkten har ju varit klinisk där än så länge, läkarklinisk nästan. Och bara för jag säger så blir det ram. Bara för jag säger så blir det ramträff. Paulsen står kvar för en stund där. Frågan är om det kommer ett målvaktsbyte igen, det borde det väl ändå göra. Pilgård har ju varit väldigt duktig i den här matchen. Nej, han markerar att Paulsen ska få kvar. Stolpträffen där är ju trots allt en Hellgren-räddning, minst sagt. Kanske mer därtill. Trölsen till Trollstrup som nu spelar på vänster i positionen. Vi har fått se en liten ändring här när de spelar en spelare mindre. Steffensen, framgångsrik genombrottsspelare, i alla fall ihärdig får man ju säga. Hon orkar ju kliva på hela tiden här. Trölsen steg, uppfattar domaren, och det känns ju alldeles rätt. Hon tar ju hon tar ett dubbelsteg direkt och sen tar hon två eller tre till, och det blir oavsett fler än tre totalt, vilket är det max antal steg du får ta i handboll. Lyngen med bollen här. Senga tillbaka till Lyngen och så Tideman i stor båge. Lea Tideman Stenwick, hennes fjärde mål i matchen. Väldigt bra skytte från henne. Och där fick hon inte stå kvar längre, Paulsen. Det var ett skott som ett ultimatum där nästan, men det är ju hårda premisser för all del, men så kanske det är. Jag tycker trots allt att Pigård har varit väldigt duktig i det här målet, och hon ska ju få stå där när det ska avgöras nu. 8 minuter kvar, Steffensen fortsätter kliva på hårt. Martinsen spelar ännu hårdare försvarsspel. Och det är härligt engagemang och intensitet nu i Uppsalförsvaret och Uppsalbänken och Uppsalmålet. Men vad hjälper det? Där kommer hon från rätt kant den här gången. Backord, nya backord nummer 5. Som jag sitter andra i matchen. Martinsen spelade lite för hårt alldeles nyss. Nu spelar hon ännu hårdare och blir också utvisad. 2 minuter och får sätta sig och vila. 8 minuter har vi kvar på matchen som boarding leder med 14-12. Och noterbart är väl att spelarna börjar åka ut nu allt mer. De hänger inte riktigt med i fötterna nu när de har spelat gott så här tungt genom en hel turnering också i en final. Tideman Stenwick blir låst av Steffensen. Boarding åter fulltaligt. Simonsen kommer in på sin spetsposition. Senga. Nessem. Senga. Kulaget, orkar hon hela vägen? Nej, det gör hon. I steg tycker domaren. Det tycker inte Uppsalbänken. Han är upprörd där minst sagt. Frågan är om det inte var steg. Hon tar sig över en väldigt lång sträcka, om inget annat. Senga igen nu då. Testar på nytt, bra försvarsspel av Steffensen. Möter upp tidigt, spelar hårt fysiskt, men också helt skolboks- och regelverksmässigt försvarsspel. Steffensen nummer 3. Som är intressant är att hon tar det långa bytet där. Hon spelar höger nya framåt och vänster tvåa bakåt. Hinner med det, kanske de skulle upp. Senga! Från ett läge. Ja, från ingenstans. Men blixt från klar himmel skjuter hon från 9 istället. Underbart att se. Senga. Selma Senga har kommit in i den här matchen i andra halvlek och gjort det på ett ypperligt sätt, ska ju sägas. Och Uppsal gör mål där, en spelare mindre. Och det är så viktigt för att hänga kvar i den här finalen. Det är ju bara skiljer alltjämt ett mål här. 13-14, och det är boarding med bollen som leder matchen. Simonsen, Trölsen.
Ja, räddning. Yes, Sofie Koppang är det igen. Och då får Opsal chans att kvittera. Det var ju inte nyss i matchen, det var lika, så kan man ju säga. Jag tror nog att 0-0 var senaste gången vi hade lika i den här matchen. Och bara en sån sak. Sväng i final. Det är ju också underhållning för oss som sitter och kollar här. Både live och även till er fantastiska personer som sitter där hemma och följer detta. Eller även möjligtvis att ni sitter hela vägen i Norge och Danmark, vilket jag antar, för ni vill väl följa de här flickorna som spelar, som ni kanske har bekantskap med eller engagemang i klubbarna. Och då får jag ursäkta att min danska och norska kanske inte är av den rang som krävs för att kunna tala på det sättet. Simonsen, Steffensen, tillbaka till Simonsen som antagligen styr upp något form av anfallsspel här. Skriker någonting till Trölsen. Viljängden är i stor båge igen. Och nu står de bara och bollar gris där. Kanske en passivitetsvarning från domarna hade varit i sin ordning. Steffensen i nollvinkeln igen. Sätter in axeln i den satsningen nästan. Och det är ju modigt av Gräsmo att stå kvar där och ta det försvarsspelet. Och då blir det också ett lite för brett läge för att hon ska kunna göra mål där. Måste man lita på sin målvakt. Och det hade man haft Koppang i sitt mål, så är det klart man litar på henne. Senga. Och där får vi se ännu ett brett läge. Och så är den bollen så när på att slinka förbi Pilgard. Men så när var så när hon fick komma den här gången. Nessan. Simonsen. Steffensen. Steffensen vänder upp där, tar och breddar spelet. Trölsen, kulaga, kliver hon igenom själv här. Det gör hon. Fyra steg, säger domaren. Frågan om hon inte bara räddar sig själv där. Det där borde kanske ha varit mål. Lite för ivrig på pipan från Lia. Line Velin och Alice Watson, som i övrigt har gjort en utmärkt domarinsats här i den här finalen. Nu går vi in mot snart bara fyra minuter kvar. Simonsen, Trölsen igen. Inget steg den här gången, hon skjuter tidigare. Och det blir straffkast och Senga får sätta sig två minuter. Hänger inte alls med där mot den kraftfulla kulagan. Trölsen, sjumålsskytten. Ska kliva fram och få skjuta mot vad som fortsatt verkar vara straffansvarig. Simonsen i målet har ju inte varit nära ens på de andra straffarna från Trölsen. Viktig straff det här. Fintar en gång och lägger den ändå i det hörnet Simonsen verkar vilja ha den till. Och gör sitt åttonde mål i matchen och det är väl bara en sån sak. Åtta mål här. Oj, där är Backord lite väl hård mot ryggen där, men inget från domarna. Vi har numerärt underläge för Opsal. Martinsen som har problem att spela bollen förbi Trölsen. Han verkar dirigera något där. Gräsmo Larsen från bänken. Hon vill ha Martinsen brett för att antagligen skapa några ytor här. Tideman, Stenwick. Nej, där är Pilgård. Nummer 12, Pilgård räddar och Boding leder med 15-13. Och jag tror att gör de mål det här anfallet, då kan det bli svårt för Opsal att ta sig tillbaka ännu en gång. Men de får hjälp. De får hjälp från läktaren. Det har de fått nästan hela matchen och det är kul att höra. Det är... Nej. Den går inte att rädda. Emma Tolstrup, hennes fjärde mål i matchen. Vilket klipp hon har. Vilken handled. Och det är ju väldigt trevligt att få se det från en vänsterkant i flickor 03-klassen. Där går hon på själv. Gräsmo från vänsterkanten kommer inte igenom den här gången. Och där skjuter hon ju nästan efter signal på täckande Tolstrup. Men hon har ju precis gjort mål så hon är väl glad likväl. Tolstrup som spelar med den tejpade fyran på tröjan. Lindgren, Gräsmo, tappar ut bollen över linjen där dessvärre för Opsal. Och nu har väl Boding verkligen chansen att punktera den här finalen. 17-23 spelat, ledning 3 mål, en spelare med mer i 13 sekunder till. Simonsen styr väl upp det här också och gör de mål här så tror jag att det blir dansk seger i den här finalen. Det gör de inte. Vi får en felaktig spärr och Opsal får chans att spela fulltaligt nu de här sista dryga två minuterna av den här finalen. Men då slänger man bort bollen. Man slarvar bort det. Det är ju Nessem där som försöker se på ett kanske lite för svårt inspel till Martinsen som inte riktigt har funnit sig i positionen.
Testar Opsal ett högt försvar. Måste ju göra någonting här för att försöka komma tillbaka in i matchen. Men då släpper man bara dem hela vägen. Men det gör man ju ganska effektivt. För bollen är ju blå nu helt plötsligt. Opsal får de ställa om här. Lyngen får nästan gå på här själv. Där en snygg spärr från Martinsen och läget blir för vänsterkanten som gör sitt tredje mål i matchen. Emily Thorvaldsen Gressmo. Snyggt via stolpen. Nästan nere på stolpskruven där nere i nedre sektionen av målet. Snyggt avslut. Och vi har en och en halv minut kvar. Två målsledning för danska Boding som får ett linjeläge här. Och hon gör mål. Hon gör mål. Är det klart nu kanske? Det är Thea Westerdahl Schütz som får presentera sig i matchen, i målprotokollet i alla fall. Matchen har ju spelat en längre stund. Lingen är ju desperata. Snygg spärre där från Martinsen. Tveksamt om den är laglig dock. Och där landar hon olyckligt på höften efter det avslutet också. Gressmo, och det var ju ett olyckligt sätt att få avsluta den här finalen på. Hon grinar illa. Vi hoppas att det inte är allt för tuff skada där mot höften. Det är ju en hård landning där. Vi har en minut och fyra sekunder kvar att spela oavsett. Och det är ju sekunder som Boding har i schack, får man ju säga. Matchen är avgjord. Det kommer bli dansk seger i Flickorna 3-finalen. Finalen som kantats av berg och dalar för båda lagen, kan man ju minst sagt säga. Opsal tog en tidig 5-1-ledning, bland annat när de leddes av nummer 5 där. Lea Tideman Stenvik som visade på prov på väldigt framgångsrikt skytte. Boding kämpade sig tillbaka i matchen med ett effektivt högt försvarsspel. Lett av Simonsen där, nummer 8. Och framförallt Trölsen, 8-målsskytten som står punktmarkerad strax bakom halvplan. Och därför har vi också 17-4-ledning Boding som går mot en väldigt välförtjänt, får man ändå säga, seger till dem som har gjort det här taktiskt och handbollsmässigt bättre. Sett över den större delen av matchen blir det ju då, även ifall Opsal började bäst. Steffensen och så ut på 9. Det är ju Line Edling som får chansen att göra mål i den här matchen. Det lyckas hon dock inte med, för Koppang ska ju ha all beröm som finns här i Opsal-målet. Hon har varit bra hela vägen. Senga då? Ja då, hon gör mål. Och det är härligt att se glädjen på bänken då. Även ifall matchen kanske går mot till slut, så gör Senga ett snyggt mål. Selma Senga som kom in här en bit in i andra har visat prov på mod och kämparvilja. Offervilja från Senga, och där är matchen slut. Kolla glädjen, den danska glädjen. Boding vinner 17-15. Och vi får dansk seger här i Flicken 03-finalen i Norden Cup 2016. Och jag kommer vara med er hela den här eftermiddagen. Och